Småländska Troja har under flera år nosat på elitserien och ser starkt och rutinerat ut med tjecker, finländare och en amerikansk målvakt. Obesegrat i kvalserien efter två omgångar tillsammans med Västerås. Mats Gresén, Stefan Mattsson, en bra möjlighet för bortalaget i inledningen. Men Västerås tog över sen. Edvin Frylén, mycket nära ledningsmål för Västerås. De första 10 minuterna var jämna. Men Västerås är fysiskt starkt ut. Johan Thornberg, här borde han ha gjort mål. Målvakten är amerikansk, alltså heter Chris Roberts. Och han har lite otur i inledningen av andra perioden. 58 sekunder har det gått när Jakob Karlssons myra letar sig in mellan benskydden på Trojas målvakt. 3513, säsongens bästa publiksiffra i Rocklundahallen, fick se Västerås fortsätta trycka på. Sam i Notenen, mycket nära 2-0 mål där. Västerås vann skotten i andra perioden med 11-4. Och när Anders Johansson åker ut för en cross-checking, ja, då är det färdigt för Troja. Västerås i powerplay. Bra jobb av Patrik Zetterberg som får tillbaka pucken här och spelar in till Mikael Pettersson. 2-0. Tiden var 19-01 i period nummer 2. Ett tungt mål för gästande Troja. Och Västerås överlägsenhet fortsatte i den tredje perioden. Mishat Farutino. Vik spelar bra försvar och gör det med bra självförtroende. Men här släpper man igenom Stefan Mattsson. Ari-Pekka Siekinen spelar säkert. Vik slappnade av för mycket på slutet. Och Stefan Mattsson kunde med 1:25 kvar av matchen reducera till 2-1. Och sen var det nära straff. Roger Jönsson revs ner. Christer Lärking, domaren, friade. Det blev onödigt spännande, men en mycket tung seger för Dam Hober och Västerås. Vi har väl gjort om lite grann sen Hober kom då. Men annars är det att alla har tagit sig samman. Och... mer hjärta alltså? Ja, alla krigar för Trojan. Kvällens resultat betyder att Västerås stannar kvar i topp före Troja och Södertälje som ligger på samma poäng. Björklöven sist helt ut.